Haus und Zeuslos eben. Hey, da kommt doch mehr noch.
Jupiter. Norra borde ju funka, den har vi fattat, den har kommit igång här. Hallå? Ja. Yeah.
Yeah. Fuck.
Thank you.
Yeah. Yes. Thank you.
springa runt och hoppa runt så här lätt. Lullar du kommer över. Thank you.
inte din son, stoppa! Bra. Tack. Fan, jag måste lägga. Vi kan hämta oss. Thank you.
precis. Sen är det skitigt inte, men då kan man inte göra det. Det är en bra och bra sätt. Thank you.
dåligt.
Thank you.